Jag och bolaget jobbar stenhårt här i flera år för att få in nya långsiktiga ägare. Och en kväll som igår känns otroligt skönt att veta att man får in en av världens bästa investerare, Canadian Pension Plan, som har samma tidshorisont som jag har med bolagsbygget. Jag har väl publikt sagt minst 21 år till. Så att, och det är liksom strategiskt otroligt viktigt för oss att vi har rätt ägarbas. Och det drar då med sig en mängd andra långsiktiga investerare som AMF och flera internationellt igår kväll. Och det liksom bygger en stabilitet för bolaget. Alltså vi får ju det 6 miljarder i kassan, men framförallt så bygger det liksom rätt bas att bygga vidare på. Och det är viktigt när vi tar in nya entreprenörer och ska förvärva bolag att de bara känner en trygghet i hela bygget. Liksom. Mm. Pensionsjättar, långsiktiga ägare, du är ju också långsiktiga i dina planer som du ofta inne på, men nu har ni då 6 miljarder i kassan. Du nämner förvärv och ni är en ganska så kvick förvärvsmaskin. Pratade med Erik Sprinchorn förut som är inne på att man nu förväntar sig ännu mer förvärv framåt. Är det rätt analyserat? Nej, men modellen blir ju så att vi tar ju in nya entreprenörer som driver egna koncerner och Vi stödjer ju dem i deras förvärvsagenda. De investerar ju organiskt, men framförallt så driver ju de mycket förvärv. Jag tänker nu på Saber Interactive och Deca Games, men även de andra tidigare koncernerna. Så att det, liksom, det är ju en process som det går liksom inte att stoppa den, så att säga. Det ligger i DNA. Och sen kör ju vi hårt här i Värmland också med våra förvärvsdiskussioner. Vi har haft diskussioner med många aktörer i branschen i många år. Och kanske är det här vägarna som får beslutet att tippa åt rätt håll för en del. Många går ju i egna börsnoteringstankar, men de inser ju också att om man ställer frågan vad de verkligen vill så brukar vi komma i mål ibland. Men jag vill inte lova för mycket på kort eller medellång sikt här, men det här är ju ett långsiktigt sak för oss, men vi får se vad som händer i framtiden, men det känns bra en dag som denna. Mm. Du var inne på att det ligger i DNA både för bolaget men också för hela branschen. Vi såg ganska nyligen en jätteaffär i gaming-sektorn. Microsoft köpte Bethesda, betalar jättemycket pengar. Återvänder till Erik Sprinchorn som pratar om att det här kan ses som en game changer för hela sektorn. Hur går dina tankar kring den jätteaffären? Nej, det är bara gratulera ägarna av Bethesda. Jag är ju som vanligt ganska nära olika situationer och det är bara gratulera. Bethesda är ju en affärspartner delvis till gruppen också. Fantastiska varumärken och så. Nej, men Microsoft är ju en affärspartner. Ibland är de liksom med i samma processer som vi. Men jag menar, det visar värdet på content och varumärken och spel. Och lika intressant som Microsofts förvärv av Bethesda är väl också Amazons officiella intåg i branschen. Det tycker jag är ganska kul faktiskt. Det var spelleverantör då till Amazon och Microsoft och Facebook och Google och Sony. Det är ju stora aktörer och jag gillar att känna mig liten i den relationen. Jag tänkte där, gynnar de här jättarnas intåg er eller är det med lite oro jättarna kommer närmare? Nej, definitivt. Det är positivt för oss. Vi är ju, jag menar, vår strategi är ju våra content provider då till industrin och vi är inte beroende av en plattform då, så det är jättebra att det kommer in nya aktörer och det skapar ju ännu mer dynamik i marknaden. Mm. Så att vi får så bra avkastning som möjligt på det vi investerar i. Mm. Du, när vi har pratat tidigare så har du nämnt att du känt att intresset för Embracer ökat i takt med att ni blir större och gör fler förvärv. Emissionen nu då blev också större än väntat. Vad kan man säga om intresset från marknadens håll? Har det också ökat? Ja, det har väl ökat successivt, men jag har varit lite frustrerad ändå. Vi har jobbat väldigt länge för att få in internationella ägare och jag konstaterar ändå vid sista kvartalsrapporten att den första internationella ägaren var på plats nummer 17 i listan. Och
därför känns det extra skönt att få in Canadian Pension Plan, och de drar med sig en massa nya. Det är liksom, man kan snacka mycket, men nu levererar vi, och det har varit en, liksom en milestone för min egen del.